i de här områdena. Jag kan prata, jag kommer från Stockholm, vi kan prata om Botkyrka, Rinkeby. Jag vet inte i Göteborg vad alla områden heter, men det finns massa av de här utanförskapsområdena. 61 stycken på listan. Glöm inte bort att 99% av alla som bor i de här områdena, det är skötsamma, duktiga, dugliga, vettiga människor som inte vill ha det så. Glöm inte bort det.